I den här genomgången så ska vi beräkna vinkeln x här. Den där vinkeln ska vi beräkna här. Och då börjar vi med att det är den vinkeln. Då börjar vi med att titta, vad är det för figur vi har ju här? Jo, vi har en 1, 2, 3, 4 hörn. Det vill säga vi har en fyrhörning. Vinkelsumman i en fyrhörning är alltid 360 grader. Det vill säga den här vinkeln plus den vinkeln plus den vinkeln plus den vinkeln ska vara lika med 360 grader. Och då får vi en ekvation som vi kan lösa. Så då börjar vi med det här och då får vi då x plus 2x minus 12 grader plus 78 grader plus 2x som ska vara lika med 360 grader. Det här kan vi förenkla lite vänsterledet. Vi har ju x plus 2x, det är 3x plus 2x. Då får vi att vi har 5x. Och sen får vi minus 12 plus 78. Då får vi 66. Så då får vi plus 66 som ska vara lika med 360 grader. Nu har vi alltså förenklat hela vänsterledet till detta istället. Nu blir det lättare att jobba med det här. Och vi ska lösa ekvationen, det vill säga vi vill ha x helt fritt. Ett x helt fritt på vänster sida om likhetstecknet. Det vill säga vi vill först få bort plus 66. Motsatt räknesätt till addition och subtraktion. Så vi tar minus 66 och då gör vi likadant på andra sidan. Och då får vi 5x är lika med 360 minus 66. Och det är lika med 294 grader. Och så står det 5 gånger x. Det vill säga vi motsatt räknesätt till multiplikation och division. Så då dividerar med 5 på båda sidor om likhetstecknet. Och då kan vi förkorta bort 5 i vänsterled och få att x är lika med 294 dividerat med 5. Och detta är lika med 58,8 grader. Det vill säga den här vinkeln är 58,8 grader. Och då har vi utnyttjat vinkelsumman i en fyrhörning som vi har här som är 360 grader.